Först ska vi frysa. Vi ska göra något jag kallar runningträning. Eller då cirkelträning som man kanske säger i resten av Sverige. Men running kommer från ett rum. Runningen består av löpning, 2 minuter. Vikter, 2 minuter och 1 minut sådd. Så gör det 5 ronder, 5 minuter, 1 minut vila. Så vi ser tillbaka. Thank you.